Det här är Vakna med The Voice. The Voice. Nu är det din surprise. Ja, nu är jag en överraskning. Och grejen är att, tyvärr Jakob, den här är riktad till Martin. Aha. Vi har pratat så mycket om ditt singelliv. Nej men snälla. Du är så ensam. Aha. Och jag tycker att han börjar ju bli lite bitter, eller hur Jakob? Ja, man märker att han han skulle behöva lite mer. Jag ser det, alltså det blir helt nervöst. Ja, det kan det bli. Jag har ju en datingblogg, I Date You heter den. Mm. Så att jag har utlyst en tävling. Amen. Vem vill dejta Martin Björk? Jag orkar inte. Jag kunde inte välja en vinnare. Men vadå välja en vinnare? För det fanns så många bra tjejer där ute som ville dejta Martin Björk. Är det så? Får jag inte tycka till någonting eller? Nej, det här är redan bestämt. Det är sponsrade dejter, det är gratis, good for you. Och jag har valt ut 2 stycken och här kommer de! Kolla Martin, vad jag har skaffat till dig. Vilka sötnosar! Du vill ju ha blonda, smarta, snygga tjejer. Ja. Här har vi Therese, hon är 25 år gammal. Ja, hej. Kolla, Therese. Han blir helt generad. Therese har väntat hela året på att få dejta dig. Oj. Är det sant? Och jag har fixat att ni ska gå på spa-dejt. Mm-hmm. Bubbla lite avklätt och dricka skumpa. Jag vill dö, jag orkar inte mer. Och här har vi snygga Adeline som är 26 år gammal. Hej. Och ni ska få gå på gyttjebrottning. Det ställer långt utanför Stockholm. Jaha, okej. Okay. Ska vi brottas med varandra då, eller? Bara du och Adeline. Då. Ja, okay. Kladdigt värre. Shit vad du gick igång märkte jag. Ja, jag kände det. Men hur känner du? Jag är helt tagen. Jag tror inte att det här är sant alltså. Nej, jag är chockad. Vilken jävla julklapp. Ja, det är det bästa jag har varit med om tror jag. Men du, när ska allt det här ske då? Allt det här sker faktiskt redan ikväll. Är det spa-dejten? Nej men sluta. Om jag inte kan ikväll. Nej, det skiter jag i, det här är redan bestämt. Jaha, okej, okay. Men jag har en du har frågat Martins mamma och pappa och de har gett han lov. Ja, precis, de har gett han lov. Men jag har en annan överraskning också. Jaha. Det här var bara ett skämt. Det här är mina 2 bästa kompisar. Såg ni tjejer hur han började svettas? Jag blev jätterörd och jättesvettig. Ja, just den här gyttjebrottning-dejten såg jag fram emot. Ja, och jag hade verkligen tänkt mig det där. Jag visualiserade mig, det skulle bli så hett. Någonting för dig Martin. Allvarligt talat. Men det blev lite så jobbigt. Så enkelt att få mig att svettas kan jag tala om. Men grejen är så här, jag har faktiskt en äkta överraskning till dig som är singel. Jag har hittat en tjej som vill gå på blind date. Jaha. Du vill ju ha en smart, blond, liten tjej. Ja. Mm. Ska vi ställa tjejerna lite dit och så inte de täcker kameran där bara så? Det är ingen av de här 2 alltså? Nej, det är ingen av de här 2. De är faktiskt inte intresserade av att dejta dig överhuvudtaget. Nej, men vad är det här? Allvarligt, ha det bra, inte dumt. Hejdå, de dissar dig. Jo, men, hon är svart var lite intresserad av det såg jag. Det är så den blicken avslöjade, alltid såg jag det. Nej, Camilla 28, hon är jurist. Jag tror att det är en bra kontrast om man jämför med de här Stureplansbrudarna du brukar dejta. Ja, okej. Okay. Så att om du vill gå på blind date så det är en förutfattad mening att jag dejtar Stureplansbrudar. Mm. Men en och annan har väl varit på Stureplan. Precis. Han dejtar dem inte, han gör något annat. Men du har du någon bild på dem? Nej, det här är en blind date. Ah, okay. Så du får bestämma. Och så han får lita på dig där? Ja, precis. Om du vill, hon står redo. Och hon vill jättegärna träffa mig? Hon vill jättegärna träffa dig, på riktigt. Wow. Det där kan du inte tacka nej till. Det blir jättespännande. Du tittar på Vakna med The Voice. Live i kanal 5 och på radio. Stockholms bästa hits nonstop.